Tack, herr talman. Jag hoppas att alla har haft trevligt under helgerna kring jul och nyår. Det har jag. Jag har haft det jättetrevligt. Men jag har också, särskilt veckorna efter nyår, tampats med en stark tilltagande känsla av olust. En känsla som har växt för varje dag när jag har läst tidningarna eller har tittat på tv-nyheterna. Människor som skjuts ihjäl på pizzerior. Människor som dör av handgranater de hittar på gatan. Sprängdåd mot poliser. Sprängdåd mot polisstationer. Sprängdåd mot polisbilar. Antalet särskilt utsatta områden växer. Samtidigt så minskar polistätheten. Antalet uppklarade våldsbrott minskar. Förtroendet för polisen sjunker. Människors oro för brott ökar. Herr talman, jag känner inte igen Sverige längre. Det här är inte Sverige. Det kan inte vara Sverige. Men så inser jag, herr talman, att det är Sverige. Det är det nya Sverige. Det är det nya, fantastiska, spännande, dynamiska, multikulturella lyckoriket som så många i den här församlingen både nu och tidigare har kämpat för att skapa under så många år. Och här är vi nu. Det har ni gjort bra. Herr talman, jag står inte ut med att höra statsminister Stefan Löfven gång på gång upprepa sin standardfras. Det är oacceptabelt. Det ska vara ordning och reda. Det är bara ett tomt, innehållslöst mantra. Och jag vill inte höra en enda moderat till i den här kammaren skylla ifrån sig, beklaga sig över våldsutvecklingen, allra minst Ulf Kristersson, som satt i Fredrik Reinfeldts regering och därför i allra högsta grad bär ansvar för hur det ser ut i vårt land idag. Brottsligheten, i synnerhet den organiserade brottsligheten, flyttar fram sina positioner. I detta nu, när vi står här och pratar om hur många fler poliser vi behöver om 5-10 år, så flyttar den organiserade brottsligheten fram sina positioner ytterligare. Den grova organiserade brottsligheten äter sig in i samhället, dominerar hela stadsdelar, skapar otrygghet, begränsar vanliga, hedliga medborgares vardag. Herr talman, om bara 8 månader så är det val. Sverigedemokraterna förklarar härmed krig mot den grova organiserade brottsligheten. Vi är beredda att med kraft och på riktigt agera med alla medel och resurser som står till buds. Självklart så måste de polisiära resurserna och befogenheterna dimensioneras utifrån hur verkligheten ser ut. Det har vi förstått och hävdat länge, till skillnad från övriga partier i den här församlingen. De polisiära resurserna stärks, poliserna blir fler, befogenheterna utökas. Hemliga tvångsmedel ska kunna användas mer effektivt i fråga om organiserad brottslighet. Det ska vara möjligt att införa tillfälliga utegångsförbud nattetid. Jourdomstolar ska införas. Uppvisande av kriminellt mönster eller deltagande i en organisation som är kriminell ska kunna räcka för åtal och fällande dom. Absolut nolltolerans mot övergrepp i rättssak ska råda. Möjlighet till strafflindring för kronvittnen ska införas. Rätten att vittna anonymt ska utredas. Vittnes- och brottsofferskyddet ska stärkas. Men allt det här kommer att ta tid. Och det tror vi det här laget var ganska uppenbart för alla att polisen, så som den ser ut och fungerar idag, inte klarar av att upprätthålla allmän ordning och lagföra dem som står bakom den grova brottsligheten. Och det beror inte på den enskilde polisen, utan det beror på bristande politisk vilja och en inkompetent polisledning. Det är viktigt att vi förstår behovet av att titta på hur Danmark nu gör, när man låter polisen ta stöd av militära resurser för att upprätthålla lag och ordning, bekämpa gängkriminalitet och skapa trygghet.
Det handlar om att maximalt utnyttja samhällets resurser som står till bud, som i kraft trycka tillbaka den grova gängbrottsligheten och återupprätta allmän ordning i Sverige. Tack, herr talman.